God morgon! Hoppas att allt är grymt bra med er. Det är bra med mig. Allt är väldigt bra förutom det här jäkla vädret. Kolla! Vi har tajmat riktigt dåligt den här gången. Men man kan inte tajma bäst varje gång, så är det helt enkelt. Så lite otur. Vad vi håller på med just nu är att packa in bilen faktiskt. Fast idag är vår sista dag här. Men vad vi ska göra idag är att det finns ett annat system som heter Lindvallen. Som man måste ta bilen för att ta sig till, eller buss. Som vi ska testa och åka idag. Och så ska jag se vilket som jag tycker är bäst. Kanske blir lite svårt att jämföra när man fortfarande inte ser någonting. Men vi får bara helt enkelt göra det bästa av situationen. Vi packar alltså in nu för att kunna lämna snabbt och slippa dra tillbaka hit när vi har skidor där borta. Så packar vi ju in nu liksom. Tänk att det är smart, så drar vi direkt från backen. Kanske man blir lite svettig äcklig när man kommer hem, men så får det vara. Vill du ha ett tips? För alltid ha ett par sådana här i bilen. Alltid ha ett par handskar. Tunna vantar. Ett riktigt tips från coachen. Alltid ha i bilen. Trots att det är sommar så här, bara låt dem ligga i bilen på något nice ställe. Kanske i handskfacket. Till för handskar. Tänk om det blir så här motorstopp någonstans mitt ute. Kallt. Behöver fixa med bilen, behöver sätta på, jag vet inte, snökedja eller vad som helst. Alltid bra att ha på handskar i bilen. Även egentligen en tjockare dunjacka kan man nice ha någonstans liggandes typ under där bak i bilen eller sådär. Det brukar jag ha. Drar vi till backen. Vad är det, hur långt är det dit från Hundfället ungefär så de vet? 15, 10. 15 minuter. 5 minuter med denna. Nej, vi kör lagligt. Vilken lyx vi hade som hittade parkering här precis bredvid backen. Det är tumme upp. Man kan parkera liksom i liften typ. Det är glassigt. Men Hundfället vinner ju där, för där parkerar vi hemma. Det är sant, och då glider vi till backen. Men jag menar, hade man haft en stuga där så hade det varit samma grej liksom. Så det kan vi inte riktigt jämföra. Så vi glider väl upp och kollar hur det är här egentligen. Nu är vi uppe på toppen och jag kan säga att det är fan otur den här och åresan med att det är svinkallt och storm. Jag tror att de har en ganska så stor park, vilket så nice ut. Vi kan först testa pisten och lite off-pist och sen testar vi parken. Det jag känner redan är att det är lite såhär, det är inte lika kreativa backar som i Hundfjället. Det är lite rakare, inte lika mycket krön, inte lika brant, lite plattare, bredare, enklare helt enkelt. Sjukt nice om du vill ha en så här god dag i pisten bara med dina, jag vet inte om du inte åker jättemycket. Eller med familj och sådär, men annars så skulle jag nog, vill du ha lite kreativare, lite roligare, hoppa lite mer sånt, så är nog Hundfjället faktiskt att föredra. Jag har lite kvar att utforska innan vi vet helt. Testa lite till. Riktigt bra sikt att testa parken igen. Nej, idioti, jag hoppar nu egentligen alltså. Vi vill se om vi kan se någon som hoppar först eller ska jag bara chansa på farten. Jag chansar. Det lär ju vara någon tid som gäller typ. Jag ser inte som det är någon platå om jag ska vara ärlig. Ta lite fart i första. Ay, fan vad vidrigt att inte se någonting. Parkrecension. Jag tror att det här har varit skitkul om jag har haft skidor som jag kunde raila med. Railsen så nice ut. Hoppen var ju goda där uppe. Här är tre till. Och se, det är lite spruttigare och större ut, så vi får se hur jag klarar av de här landningarna.
är gött. Fina skidor. Står bilen där. Perfekt. Jag känner mig väldigt klar här idag. Ja. Vi har ju ändå en bilresa att göra också. Just det. Jag tänkte inte på det. Du har glömt det. Ja. Alltså kul. Jag tänker att vi tar en summering om skidorterna och lite sånt snack i bilen istället. För vi har ju ändå en 5 timmar att brassa. Ja, en liten summering i bilen. Men vi ändå inte har någonting annat att göra. Like the waves pull you down underwater. We're under, we at the bottom. And we do it all again and again and again and again. Again and again and again and again. We're falling down, we're fading. But I know that we can save it. Cause we're like Alpha. Stort tack till Axel och Isak som ställde upp med en extra följebil så vi kunde få lite shots på den här Batmobilen utifrån. Sjukt schysst. Asch, jäklar vad bra han var på sladda alltså. Jag blev riktigt imponerad. Så precis förbi Kläppen, en annan skidort. Alltså det ligger så mycket skidorter här på väldigt liten yta. Det tycker jag är sjukt positivt. Det är så här, vill du dra till Idre också, det är bara att ta det en timme bort liksom, så är du i Idre. Stöten har du också. Stöten, ja, du har ju mycket. Malung. Har ingen skidort. Okej. Okay. Men du har typ en halvback. Exakt. Den är väldigt populär har jag hört. Nej, det ligger väl ett skidgymnasium där för mig. Ja, men de åker ju i Kläppen sen. Jaja, vi har fortfarande käkat lunch och klockan är ganska mycket så vi är på väg nu och letar upp en mack så vi kan köpa någon taskig korv eller någonting och få i någon lunch i magen. Livet på toren. Livet på toren, det är ju så det är, men man ska inte klaga. Vi får åka skidor nu i 3 dagar. Jäkligt härligt. Dagarna går ju så sjukt fort, det är ju snart vår och då blir det egentligen varmt och gött att åka. Då kommer jag inte klaga på att jag fryser längre. Nej, det får vi verkligen hoppas. Ja, och vi har ju lite kul planer då, men vi ska inte bygga upp för mycket hype nu utan ni som följer och vill se. Ni kommer att se, så kan jag bara säga. Now used to this. I don't know how to act, don't know how to adapt to this situation. Det finns ju frågor som är så sköna efter skidbacken när man ska köra hem och byta om till kläder, mjukiskläder. Och nya strumpor också, inga skidstrumpor. Fy fan vad skönt. Nu är jag redo för en färd genom Dalarna. Dalenska skogarna. Dalenska skogarna. Nu är jag redo för en färd. Och vi ska ju som så gå igenom ett ikromskidsystemet här. Vad ska vi göra? Vi gör det alldeles strax. Ja, vi backar ut här först och du ska få lite sån här och jag bjuder på det. Visst ja. Give in to love, believe in us, no matter what it does to my heart. Men vi får väl gå igenom det här med vilket... Vill du att tandrån och hundfjället är ett ställe eller vad? Ja. Mm, okej. Okay. Så samma. Hundfjället kan vi kalla det då versus Lindvallen. Exakt, för att hundfjället sitter då ihop med Tandådalen som ni förstår. Men jag skulle säga som så här, som jag var lite inne på i backen, det är att Lindvallen är lite så här, det är lite plattare, lite snällare backar, men väldigt breda backar. Jag tyckte det var sjukt gött att bara trycka ner i pisten där och bara cruisa liksom. Ja, men bara cruisa. Mm. I och med att det är så breda backar så spelar det ingen roll om det är lite folk i backen för att du hittar alltid yta att åka på. Medan i hundfjället så är det ju mycket mer smala backar, lite kringelikrokar. Du måste vara mer på alerten liksom så du inte åker in i någon och jag vill bara ha uppsikt, någon kan komma i vägen för dig. Men med det sagt så gillar jag ju mer den andra där man kan vara lite kreativ, lite svängigt, lite så här. Det blir lite mer äventyrligt, det är väl jag som är ett litet barn som tycker det är kul. Men jag tror Albin håller med mig. Jag håller med dig. Ja. Det är så jäkla synd att vi inte fick se det med sol. För att jag tycker en stor del av skidåkning för mig också är ändå... Nummer ett är att det stället som är bäst är det stället som har mest snö på tillfället. Och puder då. Och här var ju inte mycket snö just nu. Hade det varit puder hade jag antagligen haft en helt annan uppfattning om stället. Det ska sägas, för att jag älskar att åka puder liksom. Det är din grej. Ja men exakt, det är min grej. Sen finns det ju inga klippor och sånt, så det blir ett stort minus för mig. Det har man ju mycket mer i Åre. Och när man kommer högre upp mot riksgränsen och sånt. Det är ju lite aggressiva berg, lite mer klippor och dropp. Du kan ha lite roligare off pisten. Men här skulle det nog vara sjukt gött att lägga lite så här djupa svängar ibland träden. Mm. I och med att vi inte hade solen en enda dag så fick jag inte se omgivningen heller. Och det kan spela rätt stor roll också tycker jag.
är vilket som är vackrast. Men du som varit här, vilket tycker du känns? Eller är de jämlika liksom? Jag tycker Hundfjället är mycket bättre. Det är så? Ja. Tycker det är finare också? Det, sen, det märkte du också att det blåser fel i Lindvallen. Ja, vi fick vinna rakt mot ansiktet. Nu är vi nördiga i detta för att vi ska försöka hitta några skillnader. Egentligen är det inte jättestora skillnader. Det bästa av allt är att du kan åka på samma liftkort båda ställena. Men nu får vi lägga på en rem här så vi kommer fram till Vilma i tid. Ljudet är kvar idag också. Det är ju så bra. Och det är väldigt roligt att det är torra vägar för en gångs skull. Då kan man ju gasa väldigt snabbt upp till hastighetsbegränsningen. We did have something it's hard to explain. Remember that song we used to sing in the rain. Vad är det dags för? Mat. Äntligen. Det blir inte börjare. För omväxlingens skull. Lisa, lång tid vi har kvar. En och tjugofem. 1:15. Jävla bra gissat. Sjukt att vi ändå har brummat på så många timmar redan. Ja, det har gått snabbt. Jävligt bra. Ja, det går fort, men det är kul. Ett tips för mig också när man kör roadtrip är att ha med sig vatten, dricka och lite snacks och sånt så man slipper stanna hela tiden. Men inte för mycket dricka för då måste man stanna hela tiden och gå på dass. Har vi sluppit idag? Därför går det snabbt. En gång bara. Oj. Oj, mat i magen! Har du något bra roadtrip-tips, Albin? Ja, jag har ett jävligt bra. Vad är det? Ska vi se. Att spara spellistan. Smart! Det är mitt tips. Tack för tipset. Man är stel i musklerna nu, det. Fast det gick jävligt snabbt idag. Det gick sjukt snabbt. Tack för en grym roadtrip. Själv, brorsan. Jag vill bara säga stort tack till er som kollat igenom hela den här videon. Ni är fan med bäst. Och ni får ha det bäst, så ses vi snart igen. Och de har inte kommit till en sån här video, det är för nu nästa video blir i Stockholm. Kris. Lite kris. De får följa med i mitt tråkiga liv här. Ja, okej. Okay. Jag tänkte bara hjälpa dig med traven.